Lopp två, det vinner Hokita, häst och Mikael Lundborg. Grattis! Tack! Många hästar till start i eftermiddag. Det här börjar ju bra. Ja, det var en bra start på dagen. Det ger lite förtroende för att det är rätt att vi är här. Hokita, ja, som har tagit 3 segrar på kort tid nu för dig. Ja, hon kom ju till mig och det var liksom som jag nästan förstod det på ägarna. De skulle prova något nytt, det hade inte riktigt fungerat. Hon har följt in bra i vår träning och sen har hon ju gjort bra lopp. Och loppet idag då? Ja, det var ju absolut hennes bästa lopp hittills. Jag var väldigt tveksam om jag skulle sätta ut mig i dödens. Men jag tänkte, nu har vi åkt hit så ska vi, hon ska i alla fall få chansen. Ja, det var lite trögt sista biten, men hon kom inte på det ordentligt. Nej, hon hade ryckt hos Norsk för första gången. Utan det så hade det nog inte gått. Så det var nog den effekten som räddades idag. Spännande som sagt eftermiddag. Karotsen där då, Johan Jakobssons. Det är kanske allra mest spännande. Ja, det är klart det. Jag ska inte värma här nu precis. Han har varit ute första gången och allt känns bra och han har känts fin i träningen hemma. Jag tror helt säkert att han kommer att göra ett bra lopp, så jag kryssar fingrar för att han trampar iväg och vi får ett vettigt lopp, så ska han nu visa sig för sin bästa sida idag också. Så bra han var när han vann kriteriet. Väldigt bra var han. Det har han varit de senaste gångerna, så att det är en häst under väldigt, väldigt stor utveckling. Bra Micke, grattis till det här och lycka till resten av eftermiddagen. Tack! Mikael Lundborg!